mitt i Linköpings stadskärna och jag ska idag få testa på att vara ställningsbyggare. Så står jag här med ställningsmontör Fredrik, så du får berätta lite vad vi ska göra idag. Ja, idag är tanken att vi ska riva ner lite här. Och då är tanken att du får börja på backen och känna på tyngderna med att hjula ner lite material. Och sen så kommer du även få gå upp och testa på höjderna och känna på att riva lite. Mm. Är tanken. Låter trevligt. Så det är bra så att vi börjar lite med hjälm och med väst för att trafiken ska komma förbi. Och om vi tappar någonting där uppe. Så sätter vi igång. Yes. Här har vi lite. Får vi med den. Kan du bära bort den till linorna där borta? Oj. Ja, den vägde lite grann. Ska vi upp med 10 meter nu? Ska den här upp 10 meter? Jajamän. Har ni någonsin så här linbana upp med frukost och sånt? Är de här? Linbana upp med frukost. Här kommer en fralla. Och ett pucko. Oh yeah baby. Alltså Barry White. Hello nästan. Jepson. Nu börjar smeknamnen också. Tjenare frallan. Läget då, Bulten. Ja, nej, men det blir skitbra. Eller brorsan, skickar ni ner kroken som är där uppe eller? Ska vi fira nu eller? Det är bara börja fira. Ska jag? Mm, tycker. Sen om det blir för tungt så säger du till så... För tungt, vad tror du om mig? Okej, det här lärde jag mig i scouterna. Ja, yeah, jag jobbar då! Det glider ju, jag jobbar då! Ja då, nu är vi en meter upp. Nu är vi en meter upp. Ni är kvar. Nu kör vi. Testa de här handskarna. Vänta, du byter. Titta vad lätt det gick nu. Nu så. Ja då. Nu är vi på väg. Fy fan vad jävla tungt. Har du den nu? Åh gud vad skönt. Ska jag göra nu då? Går och hämtar en pall. Som ligger mellan där borta. Så aktar vi fönstret så. Perfekt. Nu vet jag varför inte tjejer så ofta blir byggjobbare. Och tuttorna är ju vägen hela jäkla tiden. Då kan du lägga den där bara. Det är skitbra. Här står jag med en lina. Får du vara med? Jajamän. Åh, tack gode gud för handskar. Gud vad det bränner. Det brinner. Släpp. Då får du skicka upp den så du väntar med nästa, vet du. Här kommer jag. Skepp kommer lastas. Med ett tyg. Fantastiskt, Jossan. Det är lite mjölksyra här i priset, känner jag. Det är viktigt att ha blicken uppåt hela tiden om det skulle vara så att de tappar någonting. Ja, just. Och det tänkte jag inte ens på. Tjenare mannen. Fasen. Okej. Okay. Wow. Och fy, det är typ helt genomskinligt ner så här. Då får du berätta vad jag ska göra. Josefin, prova att spira av en 3 meters spira på 1,5 meters höjd. Och sen hålla balansen på det är det viktiga då. Ja. Men jag försöker hålla vara med bara runt omkring här. Ja. För det gör jobbet. Satan. Fy, vad tung. Det var första av de 20 vi ska plocka ner då. Vi tar ner 20 sådana här. Alltså jag får typ mjölksyra bara bär den så här. Akta rutan. Är du med? Är du? Det här var ingen fjäder, du. Så är det. Det här ska bort här, eller? Man får inte vara säkrad när man går över de här.
lite. Fy fan. Här skulle jag ju lätt kunna ramla alltså. Ska den här vridas ner? Ja, Fredrik, nu är vi klara här. Hur har jag skött mig idag? Jag tycker det har gått galant faktiskt. Jag tyckte du lärde dig snabbt med repet och det var starkt av dig att få upp den första plattformen för första gången där. Och sen så tyckte jag det så stabilt ut där uppe när du skulle ta av spiran där uppe. Så jag ger dig en 4 faktiskt. 4 av 5 möjligen? Jajamän. Härligt. Vad är viktigast att tänka på då om man ska jobba så här i byggbranschen? Det är självklart säkerheten. Men sen är fokus och sen kommunikationen mellan arbetarna. Så det inte sker någon olycka. Tycker jag. Får jag säga tack för att du visade mig den här fantastiska byggbranschen? Tack så mycket. Tack. Så där då. Nu har jag bara lust att haka med den här frallan hem nu. Kom nu så går vi. Så går vi. Gud, du är snäll, det är som min pappa. Man fick alltid som man ville. Och nu vann du med mig i schack. Han bara, vill du vinna istället? Vi kan göra om.